Välkommen till The Pyramid Gaming. Maja. Vi på The Pyramid Gaming spelar bland annat... Han dödade mig! Han dödade som jag lovar, han fuskar. PvP. Let's Play, där vi spelar på privata servrar. Nej, jag kommer ingenstans. Nej! Jag kommer mina prediktiviteter. Nej, jag kan inte komma vidare! Nej! What? Undertale. Så, okej. Okay, Terraria. Nej, Simon, kom in. Så. Jag föredrar att inte bli handgranatad, eller vad heter det? Modern Warfare 2. Jag inte vill ha en handgranat på mig. Så om du gillar något av de här spelen, får du prenumerera på just vår kanal.